f med MA, exempel med hiss och motvikt. Hissen väger 500 kg, motvikten väger 150 kg. Om hissen åker 10 meter per sekund när den åker upp 40 meter, och det är inte ritat till skala här, så hissen ser inte ut som att den kan åka upp 40 meter. Men vi ser att den kan det. Bestäm kraften i kabeln i punkt P. Så får vi anta att motorn som hissar här är sådan att den alstrar konstant kraft. Så hur ska man komma igång med sin uppgift? Börja gärna med att betrakta det som en fermiuppgift är en snabb uppskattning utifrån angivna data vad spännkraften i accelerationen skulle kunna bli. Så om hissen väger 500 kg så är det ungefär 5 kN grovt. Vilket är storleksordningen 1 kN. Medan motvikten är drygt 1 kN. Så tydligen krafterna i den här situationen runt 1 kN. Huruvida 5 motsvarar storleksordningen 1 eller 10 Det är valfritt. Men vi kan bestämma oss för att storleksordningen rör sig runt 1 kN. Vad kommer accelerationen bli? Om den ska åka 10 meter per sekund, den har åkt upp 40 meter och då de menas det från vila. Då måste man nog accelerera storleksordningen 1 meter per sekund kvadrat. Och där kan man ha intuition för att jämföra jämför något som faller med 9,82 meter per sekund kvadrat. Då kommer du upp mer än 10 meter per sekund om det faller 40 meter. Så i den här situationen borde svaret för accelerationen hos punkten P bli mindre än 9,82. Så vi kan säga storleksordningen kanske 1 meter per sekund kvadrat. Men som du såg var flera osäkerheter i den här argumentationen, så ge själv begränsad tid. Försök göra det här lite snabbt. Och sen kommer du gå med systematiken. Frilägg, skriv upp f lika med ma. Så då börjar vi. Vad ska vi frilägga först? Ja, Motorn verkar spela lite av en biroll här. Utan Det är dynamiskt viktiga verkar vara hissen och motvikten. Som lite grann jobbar emot varandra. Börja med att frilägga motvikten. Då sätter vi en spännkraft, t, för tension. Du kan kalla den S för spännkraft. Sätt ut MG. Och det som många hakar upp sig på att jag ska sätta ut någon kraft som gör att med att det accelererar. Och min rekommendation är NEJ. Rita accelerationen separat, det är en annan enhet. Så kladda inte in den i de här krafterna som är ritade med rött här. Utvecklingen kommer att accelerera nedåt när hissen accelererar uppåt. För Vi antar att om inget annat sägs så kablar och rep är inte töjbara. De är inelastiska, de är inte elastiska. Så utifrån friläggningen skriver vi upp f lika med ma. Och då ser vi att summan av krafterna är y-led, om vi väljer uppåt är plus, då har vi t upp och så har vi mg neråt. Det man kan göra fel nu på att om vi tänker oss siffran a som positiv, så ska det stå ett minustecken här. Har du bara hittat på det där minustecknet? Nej, det ska vara ma y, men y-komposanten av accelerationsvektorn är negativ här. Så a ska vara ett positivt tal så måste jag skriva ut det här minustecknet. Jag hade kunnat skriva AU här och det det ett negativt tal. Jag vill sen korrelera det med accelerationen för hissen. Därför så vill jag använda ett och samma A. Så om jag väljer plus uppåt här så måste jag skriva uttryckligen minus om jag vill skriva A som ett positivt tal. Nästa steg är att frilägga hissen som alltså åker uppåt. Och det är inte bara en fråga om vilket håll det åker åt som är hastighet, utan vilket håll accelerationen går åt. Men eftersom farten ökar när den åker upp i den här situationen så är accelerationen uppåt på hissen. Så en del kanske tyckte det var naturligt att göra den här friläggningen först. Och Det är helt okej. Okay. F lika med MA. Det blir F uppåt. T uppåt. Och Det här är inte skalenligt. Jag vet inte hur stora de här kommer att vara relativt för andra innan jag räknar klart. Jag bara ritar dit dem och skriver F plus T. Mg neråt. Och Här ska vi ha a ett positivt tal. Då ska vi inte ha några ytterligare minustecken. För y-komposanten av hissens acceleration är uppåt. Så kommer ihåg att det här är allmänna f lika med ma, det syftar här på hissen och i det här fallet på motvikten. Så det här är det allmänna och det här är det specifika. Summa f lika med ma på det här objektet. Summa f lika med ma på det här objektet. Så därför är det olika massor här i högerledet. Nu är vi klara med f lika med ma. Så nu sammanfattar vi. Vi har de här två ekvationerna. Där bägge mäts positivt uppåt. Nu har vi tre obekanta här, f, t och a. Och vi har bara två ekvationer. Så den tredje ekvationen är kinematisk. Så hur får vi ut accelerationen om vi vet hastigheten och läget? Jo, det var givet att vi fick anta konstant kraft. Så det här är en konstant. Vi skriver upp a lika med dvdt. v lika med dstt. Då får vi ads lika med vdv. Men den ekvationen är bara meningsfull under integraltecken. Eftersom accelerationen är konstant för att kraften här får vi anta konstant, f är lika med ma. Då får vi flytta ut konstanten A. Och då kan vi utföra den här integralen. Om vi börjar från vila så får vi ingen ytterligare konstant. Vi får bara v kvadrat genom 2. Vi kan lösa ut v kvadrat. Det blir 2A gånger sträckan. Och Så flyttar vi upp det och räknar vidare. Vi löser ut A. Då får vi V2 genom 2S. Hastigheten var 10. Läget var 40. Och som sagt, Och Det här kan inte vara skalenligt. Vi måste kunna åka upp 40 meter om det ska bli så här. Och När man kommer fram till ett här siffersvar kan man fråga sig, är det rimligt då kan man hamna i att ifrågasätta frågeställningen. För det är klart, accelerationen kan inte vara exakt konstant exakt hela förloppet. Så det måste vara en väldigt hög hiss. För det här är i själva ögonblicket då man drar igång hissen så att säga. Och sen kanske hissen kommer att röra sig ett tag med konstant fart. Och sen kanske börja avta i fart. Så det här är alltså under den del av ett förlopp då kraften är konstant i kabeln till motorn och accelerationen är konstant. Så nu har vi ett värde på A. Vi kan stoppa in det här. Till exempel om vi numrerar ekvationerna 1 och 2 så kan vi lösa ut spännkraften T härifrån och spännkraften F härifrån. Och det är alltid lite farligt att rita ut i figuren så här, som jag har gjort här. Och det är bara för att hjälpa mig att komma ihåg. Men de här T och F här syftade på friläggningarna av de här objekten själva. Då kan man få fel på tecken om man börjar rita in för mycket i figuren. När vi håller reda på att spännkraften T här i belopp är ju samma här och här om den här trissan rullar fritt. Vilket vi antar om inget annat sägs. Och spännkraften här och där är samma om den här rullar fritt på samma sätt. När vi löser ut spännkraften T så får vi att flytta ut Mg till det högledet. Så får vi Mg-A. minus Stoppa en tal. Och här menar jag att behåll det här på miniräknaren som du hade här. Du behöver inte avrunda. Fast jag skriver så här så betyder det ta det som du hade i miniräknaren. Då får jag runt 1,3 kilonewton för spännkraften i det här repet som går till motvikten från hissen när ekvation 2 ger att f är lika med mg plus a. För det blir ett plustecken, vi flyttar det där dit och det var ett plustecken redan på a. Så blir det minus t, från att flytta t till högerledet här. Stoppar vi en tal så får vi 4,2 kilonewton. Det svarar på uppgiften. Kraften i kabeln i punkten p eller vilken annan punkt som helst här. Uppgiften specificerar p bara för att vara specifik. Då måste man tänka kring att det är faktiskt samma kraft överallt här. Och Den kraften är alltså ganska stor men ändå mindre än hissens totala tyngd som är 500 kg gånger 9,82. Så är det här rimligt? Ja, för det första kan vi jämföra med våra egna uppskattningar från tidigare. Krafterna borde hamna kring någon kilo Newton. Så syftet med den där snabba uppskattningen i början var inte att få ett exakt tal. Bara för att en del studenter får ett svar som är kanske 1 en Newton. Då borde man reagera och säga att svaret borde inte vara en Newton. Det skulle kunna bli det. Det skulle kunna bli att det tar ut så här så det blir precis en Newton. Men då ska det vara väldigt speciellt. Så vi ser att här händer ingenting särskilt speciellt. Och det blir i ja, storleksordningen 1 kilonewton som vi hade väntat oss. Accelerationen hamnar också kring 1 m per sekund kvadrat. Det är sällan som en hissacceleration i verkligheten kommer i närheten av tyngdaccelerationen. Så i vardagsmått är fritt fall egentligen en ganska stor acceleration. Jämför gärna med tivoli och en hiss ska helst inte vara riktigt som en berg och dalbana. En annan fråga man kan ställa är, hur är det här kontra statik? I statik hade spännkraften T varit helt enkelt belopp lika med Mg. Du ser att det här a hade varit lika med noll. Så är det rimligt att spännkraften får mindre belopp när vi accelererar? Ja, det verkar rimligt om hissen accelererar uppåt. Medan i stoppfasen är det inte så. Men när hissen accelererar uppåt så försöker den här hissen så att säga, jaga ikapp den här motvikten. Och Då blir det här repet lite mindre spänt. Repet blir lite mer slakt när hissen så att säga, jagar efter motvikten. Men här borta är det tvärtom. Motorn drar ner här för att lyfta upp hissen. Så för att få hissen att accelerera måste motorn så att säga ta i. Och då blir det mer belopp när vi har A skilt Varför det är minustecken här kan man också fundera på. Vi ser att det blir mindre spännkraft i kabeln här borta därför att vi har motvikten. För den här med motvikt kom in även i statik när vi pratade om lyftkranar. När man har en motvikt på en lyftkran, vad är den till för egentligen? Jo, ett sätt att tänka på Det får ha ett rimligt toleransområde för hur mycket systemet ska tåla. Så vi ser att den här kabeln behöver tåla lite mindre spännkraft därför att vi har motvikten som hänger här på andra sidan. och Det kan vara en motivering att ha en motvikt. Men sen när vi börjar fundera på energi kan det vara viktigt att tänka sig, kommer motvikten att spara någon energi? Det är en intressant allmän fråga som går tillbaka till det här med att energi är bevarat. Så när vi pratar också i vardagstal om energiproduktion så är det intressant att försöka spåra den här energin tillbaka till var den kom ifrån ursprungligen. Så tänk mer på det. Men är den här uppgiften klar.